YouTube! Välkommen till en ny video på min kanal. Detta är säsongens sista vägen till Unreal via Champ och vi ska pusha upp till Unreal idag. Gillar ni dessa videos och vill se mer vägen till Unreal både i vanliga bild och seriebild nästa säsong, tumma upp den här videon nu direkt och skriv vi vill ha mer i kommentarsfältet. Skriv det nu. Idag tar vi Unreal, så är det bara. Gilla videon, prenumerera på ringklockan, Kevstedt under Sport Creator nu innan nya säsongen drar igång. Glöm inte mig, Sport Creator, så kör vi rakt in i videon nu. All right, då är det dags för Champ. Hoppa här där så tar vi här uppe. Så fixar vi lite loot först. Ja, jag hatar det stället. Jag hatar salt. Vi har hoppat salt hela vägen upp till Champ. Ja, det är ju bra. Vinnande koncept ska vi byta. Men okej. Okay. Ja, men okej. Okay, det är så vi spelar. Det är någon som är... Han landar här. En här. Jag landar det här stora huset. Det är en där. Ja, feting. Kolla om men alltså, varför mantlar den så? Jag hatar den. Jag har bara close nu. Kolla om det finns någon, mer, någon mer vapen till mig. 22, det är en jävla på mig! Backa! Han död. Nice. Jag tar shot. Du får droppa all din material. Jag har bara 90 så jag kan inte droppa ett skit. Han kryper runt här. Jag har ingen AR för att skjuta. Han är där. Ett hoppe! Ja, kom. Han träffar mig alltså. Jag har inga mats kvar alla. 105. Vad är du än? Hur långt ifrån är du? 21! Kan du pusha han? Har du något att pusha med? Knockad! Ville brottare, kör! Han har knockade. Han död. Stack han om, eller? Jag vet inte. Nej, han är buske. 105! Där! Det är en, vi borde köra på han, kom. Kom, kör. Nej, det är två! What the fuck? Jag är låg alltså, jag behöver hjälp nu. Han är gärna crackat mitt! Jag kan inte hjälpa dig, Kevin. Nej, jag låg. Ja, bara göm dig. Jag måste hilla, så. Det var ju två! Ja, nu... Göm dig nu. Låt han inte resa polan. Nej. Så, spraya. 27! Han är död, ja, polan död, så ta det lugnt nu bara. Ja. Jag kan inte hjälpa dig än. Nej. Jag kan inte hjälpa dig än. Träffad. Ett hoppe, död. Nice, jag ingenting nu. Nice spelat. Så, ja. Vad var det för ranken? Vill du ha medkit ja, här? Ja. Jag vet inte vad han är. Nice, Albin. Har du spelat med något? Han är här. Han är här, ja. Det är dem igen. Jag är död. Döda han bara. Han är jättenub. Alltså, han är jättenub. Jag ska försöka komma upp. Nu kommer det mer. Ja, nu kommer det mer. Men vad fan? Nej, de jävlar vad de jagar mig. Hur fan hörde de mig ens? Såg de mig i luften eller? Tre skott kvar. Bygg bakom dig. Bygg bakom dig. Synd. Landar på taket. Han tar doggas. Det är två här inne. Försöker hitta grejer här ute. En på mig! Ett hoppe nere! Har du vapen ens? Ett hoppe på andra nere sen. Kan du sluta? Nice. Försök få i dig kylen. Nej, tacken är bättre. För du har ingenting du kan ta sen och skjuta. Och ett hoppe på han. Kona han! Slå sen och kona. Nice. Nej, du satt på han. Oh. Han kommer hoppa av. Han kommer komma här. Oh, minis. Såg du dem? Ta dem. Ah! Oh! Han hade mer minis på sig. Han tog dem. Hur fick han minis eller? Han slog dem. Han åt upp dem. De finns inte. Jag har inte vision sound. Nej, det är en som är nere med. Han hoppar iväg. Ja, jag flyger på han och lasar han. 45 blå. Jag landar i hans bil. Död! Han har ett hopp i dödan! Det är en annan. Ja. Det är två olycka. Men snälla, kan du hoppa eller? Han har ett hopp i framför dig. Jag har inget att hoppa. Död! Han död. En till! Han är vit! Han är uppe! Ta han! Hoppa på han! Lyssna nu. Vit 66! Hoppa på han! Men jag har ju inget att hoppa med. Vad ska jag hoppa med, har du tänkt det?
Har du tänkt att jag ska hoppa, ma? Nu hoppar vi på han! Nej. Men var ska jag hoppa, ma? Jag hör någon. Det är ju någon som äger de här editorna i alla fall. Han här, jag kommer han, stinka han, dem. Han här, här, här. Stinka här. Här. Jag vet inte var de kommer. Jag bara kastar dem. Hoppa han på han, hoppa på han. Det var det enda jag hörde. Vad ska jag hoppa på? Han är död. Ligger Mats upp här. Vad är den du skjuter? Han bygger upp, han bygger upp. Oj, oj, oj! Hunting. Hunting. Ja, I want. Du har tagit sönder detta träet här med dock. Nu kommer de där. Där, under! Åh, han är 80 cracked. Han dör i stormen. Är du död? Han dog i stormen! Vad fan dog han? Jag och Viggen ska nu köra lite YouTube tillsammans men på massa random-spel nu när jag har tid. Här finns AK om du vill ha. Nej, det är lugnt. Det kan bli jävligt kul att kolla den streamen. På massa, alltså massa random spel med Viggan och kamera. Jag dör bara jag tänker på det. En knockattack med Kevin! Bra vad han. Hjälp. Jag kommer. Akta, nej, backa bara. Där jag träffar dem. Åh, ja. Så ja. Har jag fått mitt kill ens? Wow. Ja. Bara gör. Har jag fått mitt kill? Fuck. Han är på mig. Ja, jag ser. Jag kommer. Nice, Viggen. Ett HP. Klarar du dig eller ska jag komma? Jag kommer. Komma. Jag kommer. Han pushar dig. Han pushar dig. Ja, jag har ingen grappler. 24. Du bara spraya han, du måste spraya. Ja, men alltså... Han är ju livrädd, alltså. Han kan inte göra så mycket, solen skickar han i röven. Men jag kan inte spraya med det här vapnet, skotten hoppar ju all världens väg. Jag har bara 83 skott kvar. Kan du lägga skott eller? Wow. Alltså, på riktigt. Men fan, gå upp och snipa. De kommer bli sprängda. Kevin, du kommer resa mig, bara hoppa ner så kan du resa mig. För de blir sprängda. Hoppa ner hela vägen så resa mig. Jag har inga mats. Lugna dig. Allra längst. Nej! Han hade 24 HP. Jag vet inte hur han går upp och hunting. Oh. Jag träffar skottet! Han har ett HP. Han hoppar jättelångt. Kom. Jag missar skottet. Min caps. Vägen, det är Bastard Burgers merch alltså. Det är bara gå in på bastardburgers.com. Han kommer rifta tror jag. Jag dödar hans vän nu. Ja. Där hoppar han, jag ser han. Det är snälla så att jag kan träffa han. Han hoppar ner, han hoppar ner och dog! Gjorde han det med mening eller? Nej, det tror jag inte. Eller han skulle hoppa ner till ner. Nej, han trullar ner i vattenfallet. Jag tror alltså loser på han. Har jag loser? Vroom! 70 crap! Kör nu! Kör då. Ja, jag har dödat den, Orvar kungen. Den andra är träffad. Oh my god, han sprängde mig alltså. Han kommer döda mig nu. Bygg in mig så att jag kommer till dig. Nu är han här. Ja, Orvar kungen fick åka. Alltså, jag säger inte något till dig, jag pratar med chatten. Lugna ner dig, allt handlat om dig, Viggan. Nej, det är fel mark, va? Nej, jag knockade. Nu pushar de dem. De vet att de... Pushar mig. Att de... En, han pushar mig alltså. Nej. Ja, en. Jo, en. Han är död. Han har medkits, jag klarar mig. Träffa den! Jag är jättevit, Viggen, så att jag måste dra. Jag har ett medkit nu. Eller ja. Två! Ja. Nu kommer det två stycken bakom, jag måste dra. Zonen. Ja, vi är på två olika ställen nu. De resa, skjut lite på väggen så får de in resa. Vi crackar en till. De resa va? Nej, jag har dödat han. Det är bara en. Oh my god, vad han smällde mig. Backa.
Kom till mig. Nej. Jag kommer gå på hans loot. Knockad, död. Nice. Dödade du han så skönt på mig? Ja. Vad är det för folk i Unreal eller streamen? Det tar ju 70 sekunder innan han rör sig från detta nu. Bra jävla aim där. Vilka tar han? Här. Död. Sen är han height. Nice. Vad gör du med tungan? Jag har alltid tungan lite när jag konstruerar. Ja, streamar du nu, Vigan? Va? Streamar du nu? Jag är ute hela tiden. Jag har med ute tungan jämt. Jämt. I 6 år. Där fan sitter de. Där är jag. 33. Sitter här. Nice, död. Han snodde han. Vit. Kom, Vigan. Jag tror jag dödade alla. Nej. Jo. Jo, det gjorde du. Eller? Nej, eller? Ja, fullt med grejer. De här trodde jag inte man kunde söka längre. Vi kan använda den, kom. P90, tjena. Nej, spara den. Ja, klart. Så har vi Rift här uppe. De rebootar precis. Kommer du? Jag kommer. Wow. Vad är den rebooten ens? Vad är den här på vägen. Där är de ju. Bakom. Ett crackad. Vad är den andra? Crackad. Nice, Viggen. Snyggt spelat. Det var en kvar där alltså. Jag sa ju det. Här, vänta, jag ser dem nu. De käkar svamp, de är nog låga. Träffade huvudet. Jag ser dem inte dock. Nej. Han har ju byggt in sådär, jag skjuter ner han. Åt, 73! Ja. På ena. Han andra träffar mig dock. 73 på ena. Vi borde köra på detta. Ja, vänta, kan du hoppa eller? Lugn. Crackhead, kör! Skjut! Knock! Nice. Var det han? Ja, nice. Där är den andra. Rift. Kom en, ta han i luften nu. Om man ätit svampar, jag är inte 100. 45. 20. Han kommer snart inte kunna göra så mer. 22. Va? Vi träffar inte någonting nu längre. Va? Sniper, jag tar sniper istället då. Jag kör sniper istället så får du P90. Nej, så hittar vi de såna bomber sen. Nej, jo här. Här kommer vi, ej, ska vi kampa han? Vi gör så att vi äger allt här, så här är vi. Så här. Nej, vänta, vi gör så här. Kom här till mig. Ja. Red. Ja. Kom, sätta en kron nu. Ja. Ja, men alltså det, ja, men det är det jag ska göra. Här ska jag stå, han kommer inte se. Du säger när han kommer. Nej, men sitt i en kron bara istället. Men han tror att du är boxad och det är där inne. Landa i trät, jag kommer landa i trät. Det är två. Var landar du än? Vänta. Han kommer inte på mig. Vit, död! Död. Spraya han andra bara. Han är 61, det är bara dödan. Va? Det jag blev skjuten för någon annan? Ja, jag ser. Sitter de där? Alltså, de sitter där alltså. Gå här, jag bygger. Oh, boom! Klipp ut den! Oh, jag shittar den. Ja, var beredd att skjuta dem. Han kommer ha full panik nu. Rift. Du är nu klar. Han andra där bak. Skjut en vita, ja. Ja, var fan tog han vägen? Cracked dead. Nice. Kom. Och han hade med sådana skott. Jag vet inte om jag vill ha hunting istället. Nej men, har du fått ett pussel av gammelfarmor?
Crackad, crackad! Nej, jag ser inte han. Han är här borta, flyger syd. 22 vit. Det är annan som skjuter på honom. Snipar han som skjuter på honom. Han är död. Det är folk uppe på berget där. Nej, nej, fan han satt här, för fan vad rädd jag blev. Crackad, det är två. Han knockade ju. Ja, jag knockade han, jag knockade han. Ja, du sa crackad bara, så jag bara var. Här. Va? Här, han sitter och kampar, jag är död. Wow, äckliga jävel alltså. Varför sitter man så här vidrigt och spelar? Åh, vad vidrigt spel det där är. Vinner du där åt oss eller? Tack. Wow. Nu dör du. Ja, det gör. Fan, att jag blev snipad. Jag skulle inte suttit kvar i zonen så länge. Nej, du skulle inte hoppat helt öppet heller. Och jag träffar nästan. 20. Nej, de 20. Fightar ner, kom nu. Kör. De fightar så fan här ner nu. Kom, ja, kom. Han är från Ljungby, Viggen. Han dör den. Kom. Kolla den här sniper. 1, 2. Han är här. Lugn. Han riftar. Han är vit. Vad fan är han? De springer. Kom. Kör. Hur fan hoppar man bakåt med en sån här på riktigt? Snälla! Hoppa på dem nu. Knock. Byt vapen! Va? Jag trodde att jag hade fick han. Den låter mig inte byta vapen alltså. Jag fattar inte varför den gör så. Nej. Träffad vit. Tack, det skjuter ner. Trillar han ner? Han är inne i huset. Okej, då är de död nu. Han är på toaletten, va? Han är död. Nice. Jävla campis. Nej. Har du AB-skott eller? Hunting rifle. Ja, 12. Vad är de han? Är. I våran gamla fight. Crackad! Kör! 115, så ett HP. Bara. 20 vit. Är han död där? Vart är han? Han är vid husen. Död, han köpte en shag åt mig. Oj, vilken loot! Here come the daddy! Kan du ge mig en guld av de två? Nej. Du är så jävla grisig. Det hade du aldrig gjort. Nej, okej. Han riftar här någonstans. Jag vet inte, Elias. Nej, jag trillar ner då. Fan, du kan ta mig, Kevin. Du kan resa mig. De vet inte att jag är här. Det vet de visst. Nej, de vet inte. Tyst. Nej! Fan att jag blir träffad av han! Så jävla illa. Jag grabbade innan. Vad är detta jag har för något? Jag kommer inte ihåg vad detta var för något. Det är någon raket i burk. Visar vi vad det är. 31 vit, han kom upp, han är jämt dig. Vad är det för något, Kevin? Vit, död. Han är där inne nu. Den där gör att det blir en storm. Han är inne här nu, Viggan. Ja, jag la storm på dem då. Titta han. På taket? Baksidan av det, alltså ja, typ. Ja. Där ja. Och finns den? Han är död nu. Så han är död, nice.
Jag kommer backa ner nu så vi inte torskar nu tidigt alltså, för ja, vi har bara två kills. Försök dippa så kommer jag plocka dig. Det är till lag nu. Ja, jag kommer nej, komma till... 80-80 på han. Ja, jag vet. Kan inte göra något alltså. Fan, kom då. Thomas Bassog, jag är guldig. Boom! Okej, okay, nej men vi ses, ha det gött. Jag kommer tillbaka. Snipar du någon? Ja, skojar du eller? Vet du hur hårt jag snipar han eller? Tackar, död! Ja, ja, sista nu. Nu tar vi vinsten. Min mus, slav. Tack, den tillbaka. Han snipade sig själv, va? Eller han rocketade sig själv. Ett topp, jag kommer på. Ja, ja. Jag kör. Han är crackat 60, så. Han är vit. Nu kommer zonen på honom. Kan du bygga hit? Bygga sju. Oj, nej, wow. Han, bara gå bak och hålla honom. Ja, ja, ja. Bara hålla han. Vet han vad alltså, du är ens? Nej, jag tror inte det. Så ja, nice match. Så ja. Hur mycket får vi på det här? Han dricker 30, 70, 150. Nu kör vi, 150 kör. 150 på den ena, kör. 70. Knock. Jag tar sista nu. Nu då. Nice. Nice. Snyggt. Jag vill typ köra sniper istället. Kan du ta GL eller? De hoppar runt, eller? Vänta, han åker ner där. 1, 2, 3. Woo! Vi satte båda! Satt vi han? Han är död. Nice. Snälla, alltså du kommer ta jättemycket damage. Ja, nice. Men jag vet. Han dog. Han död. Jag har dödat han. Lugnt. Har de rotat bakom oss än? Ja, det har de. Inte de under oss. Träffad 105. Det är någon bakom oss som håller på. Vi får passa oss för dem bakom oss. Alltså. Buske. Det är ingen bakom, det är under oss. Där är en. Här, han står här, jag ser han. Här för fan. Oss. Här. Ser du han? Nej, under bort. Med sniper mot mig. Kom bakom bort. Och kolla rätt ner, du kan få det. Ja, lugnt. Han. På 105. Han har panik. Vad sprayar han nu när zonen kommer? Han har knocka där. Spraya här. Kom hit. Ja, men nu Kevin, vi måste in nu. Jag vet. Han dog. Reef har vi. Kevin, du måste komma. Han dog i stormen. Jag dödade honom i stormen. Fan, den looten måste vi ha alltså. Fan vad jag shittade han. Här, jag tror inte jättemycket. Kom, jag har match där alltså. Nice, jag får match, ja. Har du vit healing? Nej. Nu ska vi tillbaka, lyssna nu, vi kan komma upp till... Ey, vi har rift med! Vi har riftat med och en ny grappler. Nej, men jag vill ha nya, grapplen här. Kan du hålla så att de inte kommer att ta oss? Så ska jag ta den andra grapplen här. Så tar vi height, ja. Han är bakom mig. Det är bara du nu. Jag fattar inte vad de var, alltså. Spela bara height. Nej, jag kan inte. Ja, men spela vidare bara. Lyssna nu, det är du mot fyra stycken. Det är du mot två duos. Nu kommer stormen. Hoppa vidare. Han var bakom mig. Vem fan också. Ja, jag kör. Begin. Så, ja. Jag har ingen mats. Två raka, alltså. Va? 99%! Nej, jag gick upp! Vill du unreal? Alltså, jag behöver en match till. Ja, vi kampar sista. Wow. Ja, unreal! Och du är inne. Nej! Så hårt var det här! Bara spände skinkorna. Kolla nu allihopa. Dum. Boom! 31 år gammal. Unreal. Woo! Let's go. Jag är jättesjuk, men det är nice alltså. Så ja! Gilla. Nu är det ny säsong snart. Då får vi grinda Unreal igen.